All right. Ouch! That was nasty. Remember that. What the fuck is that? Krabba. Hey, vänta, vad är det där? Jag vet inte. Det är en boll med en krabba och ett svärd. Det där är något sällsynt. Jag har hört talas om det där någon gång. Något sällsynt screenshot av det. Får nog gå av den här. Vad fick du? Twin humanities. Whoa. Fan vad det. Jag kommer inte ihåg vad de kallar sån där. Men hit åtminstone en det där. En soul. Eller någon jobbskatt. Homo. Dead. Utan tolv mer stryk de här. Hej, vad händer och laggar? De är starkare än vad de borde vara, de här knightsarna här. Vet du det? I don't know what's going on. Knight Halbert. No. Jag skulle behövt hela själv. Let's go. I have one nasty motherfucker on there. Let's see what I thought. The backstab would have fungerat for. Han är en sån där att han tar en grab. Pippo, det börjar bra. Nej, funkar nog jävla backstab på honom. Lätt. Nope. Au! Vitto kling. Fire damage. Aj. Men Vitto, nu tar jag. Det går att parry här. Det är så man borde ta.
pick to pick it up in parents are. Lag guy. Follow then. Taro, nyt on ääri, nyt on ääri. Ups, itse lähti. No, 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 jäädö, jäädö. Come on, come on. Come on, come on, come on, motherfucker. Jyörän. Ja sit mä oon tätiilikäri. Mun on vaan olla poimeen. Moonwalking. Tätä ska du akta upp för. Ai vittu. Out of heel square. Sent. Low green. Ai ai. Vittu. Ei jää noin vielä vittu. Musta hiila. Tämä on se snap back. Thanks for. Ai, nää nuukia. Ei saatan. Pikin nöpäri. Elfa point tubakka.
bless thy safe return. Let Karth and Frampt serve your highness. We are here to serve your highness. Niitä ja siipas lyhyt tekst nää. No, fucking great! Nää on nyt raannu ne. De Barry Övni, de var det. Varför man hoppar i tundan här niin? Han har för långt svärd. Det är svårt. Tuon en vekka, et voi vekkua, jos paljon on co-op. No, no. Nice, nice. Ja luulta siitä, onko achievement unlocked, Dark Lord. Kukaan veljen me laitko Olga endingsen. Aha. En där rör du den där Kiln of the First Flame och så sätter du eld. Den där, vad heter Prolonged Age of Fire. Eller så far du ut tillbaka och så blir det Age of Dark. Age of True Dark. Spelar det någon roll liksom? No, båda måste man göra för att få båda av teamet. Pelaa ne noilla lailla, annais noin praktiske rollit. Den vetsen te. Valma fushilu verran.